Ja-sidans anhängare firade runt om i Turkiet i natt. Det blev ett ja till att ge presidenten mer makt, även om ja-sidans seger var knapp. President Erdogan talade till anhängarna i Ankara och en av de mest kontroversiella frågorna kom upp då. Şimdi bundan sonra dedim ya vites büyüteceğiz. Ve yola öyle devam edeceğiz. İşimiz çok. Yapacağımız çok şey var bu ülkede. İnşallah ilk iş Dödsstraffet togs bort 2004. Sedan 1984 har ingen avrättats i Turkiet, men nu kan det komma att ändras. Oppositionen demonstrerade i natt och kritiserar att valsedlar som saknar officiell stämpel har räknats in i resultatet. İşin açığı biz bir hile yapacaklarını bekliyorduk. Onlar da eminlerdi zaten hile yapacaklarına, bir düzenleme yapacaklarına emindiler. Ama biz yine umudumuzu yitirmedik, direndik. Artık kötü günler bizi bekliyor. Yapacak da bir şey yok. Tabii ki mücadeleyi de elden bırakmayacağız. Umarız umut kazanır. Vår Mellanöstern-korrespondent Samira Böyd är med oss från Istanbul. Samir, oppositionen kräver alltså en omräkning av rösterna. Hur stora är möjligheterna till det? Ja, de möjligheterna är nog små, men det är ganska allvarliga anklagelser från oppositionens sida. Men valmyndigheten gick ändå ut igår, sent igår kväll, och med det här officiella resultatet. Så de avslår alltså oppositionens överklaganden om oegentligheter. Och de menar att oppositionen var med vid alla vallokaler och vid rösträkningen. Men det är helt klart ett stort problem att då nästan hela oppositionen är övertygad om att det har förekommit valfusk. Och det var ju också en hel del protester i flera städer här i Turkiet igår efter valresultatet. Mm. Och det kontroversiella dödsstraffet togs ju upp igår kväll. Kommer det att bli så nu? Blir det dödsstraff i Turkiet? Ja, han gick ut alltså redan igår kväll, ja, och pratade om det. Men att Turkiet då tog bort dödsstraffet, det var ju krav från EU för att Turkiet ska ha en chans att bli EU-medlem. Och skulle Turkiet återinföra dödsstraffet så kan de ju helt glömma att i framtiden bli EU-medlem. Men samtidigt sa ju Erdogan också igår kväll att i så fall så kanske det ska bli en folkomröstning om att återinföra dödsstraffet. Okej, vi får se hur det går. Tack så mycket för din rapport där, Samir från Istanbul alltså.